I'm the fucking samurai! Så, tjena allihopa, Sniffer94 tillbaka och jävligt välkomna till en ny liten grym video. Idag så spelar vi ett spel som faktiskt jag inte spelar särskilt mycket, fast jag har börjat nu på sistone för att jag och Sofia, vi kör ganska mycket LOL emellanåt när vi inte kör WoW eller något sånt där, så då kör vi lite LOL. Så jag har kommit in i LOL ganska mycket nu, mer än vanligt liksom. Så att jag skiftar liksom mellan LOL och WoW, ni märker det. Alltså jag är ganska mycket, jag är inne ganska ofta på LOL liksom, och när jag ändå höll på liksom och var inne i LOL jättemycket så såg jag att en trailer på en ny gubbe. Jag bara, oh what the fuck. Så det var Jinx. Jinx liksom. Så jag tänkte bara, okej, det här trailern är så jävla awesome. De har ansträngt sig jättemycket. Så varför inte bara köpa gubben och bara gå värsta YOLO-style, testa gubben och se vad hon är för någonting. Jag kollade också på Champion Spotlight innan jag köpte henne, så jag hade någon sorts hint ifall om det här var en dålig gubbe eller bra gubbe liksom. Så jag ska snacka lite om Jinx. Men först innan det så vill jag bara att ni ska förstå att jag visar inte vad jag köper för någonting. Jag visar inte hur det ser ut på mappen eller något sånt där, utan det här är bara, jag visar bara kills helt enkelt. För jag vill inte att folk ska hålla på och skriva, åh men du köpte den här innan den och den innan den, alltså gör så här för då blir det mycket bättre. Nej, jag gillar inte det i den LOL-communityn. Jag vill köpa vad fan jag vill. Och det känns gött att veta att ingen ser vad jag har köpt, bortsett från om ni går in i min match history. Men skitsam. Idag så ska vi snacka om Jinx då. Vi ska gå igenom hennes attacker först och främst, tänkte jag faktiskt. Så nu gör vi så här. Hennes passiva förmåga, det här är någonting som gjorde att jag faktiskt ville köpa henne. Att det kändes som att hennes passiva faktiskt gör något vettigt. För många passiva förmågor är ganska lame, om jag får säga det själv. Så är hennes passiva då va. Om hon får kill eller assist eller skjuter ner ett torn, då ökas hennes movement speed. Helt jävla sinnessjukt. Jag kan inte exakt siffrorna, det är typ 148 eller vad det är något jävla awkward. Men man springer jävligt, jävligt, jävligt fort. Och jag blev så jävla... Jag blev så glad när jag fick den första gången. Som här till exempel. Jag behövde ta mig ifrån tornet fort som fan. Och så fick jag min movement speed, så jag slapp dö ut av torn. Det är det som är awesome. Jag har letat efter en AD carry som kan göra såna grejer. Okej, då ska vi gå igenom hennes Q då. Hennes Q är basically att hon byter vapen. Hennes första vapen är minigun. Så varje gång hon skjuter på någon så får hon en stack som kan stacka upp till 3 gånger. Och då varenda auto-attack som hon gör ökar speed. Hon får mer attack speed. Och det stackar 3 gånger då. Riktigt grym jävla Q. Men vi är inte klara där. Hon har en bazooka också. Och bazookan är precis som minigun, förutom att den stackar inte, så hon skjuter snabbare. Men hon skjuter längre, hon får längre range och det gör splash damage. Så den är jävligt rolig att poka med, om jag får säga det själv. Jag brukar välja Q'n först när jag kör Jinx, men jag märker att många kör W'n först. Men jag vet inte, jag känner att det gynnar mig att få mycket minion kills och sånt i början. Jag vet inte, jag har bara kört den här gubben 3 gånger, men jag tycker om Q'n jävligt mycket. Och hennes W då, den är ganska awesome. Det är basically ett Nidalee-spjut som gör jävligt ont, visar var fienden är någonstans och gör också så att gubben går långsammare. Alltså den som skjuter, alltså den som blir träffad av W'n. Så den som blir träffad av W'n, den kommer att bli revealad på mappen. Den kommer att gå långsammare också. Och den är jävligt lång, Q'n. Q'n är fruktansvärt lång. Och sen har vi hennes E. Hennes E är basically att hon kastar ut 3 handgranater. Och de som går på handgranaterna, de, vad heter det? Ja, blir locked. Alltså de står still. De blir CC'ade. Riktigt awesome. Hennes ulti, ni har nog sett ett klipp här när jag dödade Siljan med ultin. Men jag kommer nog döda... skitsam, i alla fall. Hennes ulti är som Ashes ulti. Det är en projektil som går igenom hela mappen. Och det är ju längre... Det är ju längre ifrån man skjuter den, eller vad man ska säga. Det är ju längre... Jag vet inte om man ska förklara det egentligen. Men om vi säger, om jag skjuter den här genom hela mappen, den som blir träffad, den kommer få jävligt ont. Den gör ondare ju längre den åker. Så säger man. Så att, alltså säger bara det. Den här gubben är jävligt fucking awesome. Jag tycker faktiskt att ni ska köpa den
på release direkt liksom, liksom rusha för fan, liksom gör vad fan som helst för att skaffa den här gubben. Han är riktigt jävla grym. Jag tycker inte LoL har gjort så bra gubbar på sistone. Här var gamet slut då, men jag ville bara säga det helt enkelt. Så gör så, lämna en like rating, skriv också vad ni tycker om Jinx. Tycker ni hon är jobbig att möta, tycker ni hon är OP? Ja, lite sånt liksom, lite general thoughts liksom, för att vill ni att jag ska göra någon mer sån här review på en gubbe typ, för jag kommer nog kalla den här serien för något sorts review-aktigt gnusignejs, så skriv gärna vilken champ jag ska köra nästa gång, så ska jag försöka skaffa den. Men hur som helst, ha det gött allihopa. Hej.